det också. Jag vet inte. Ja. Men här filmen bara en liten är det. Det börjar med. Som en kärring! Undrar hur stor den där lilla bilen blir. Ja, vi tränar lite bara. Det är nu fördomar. Ja, du hör ju bland. Jag har ju några som klarar lång tid. Det är så mycket tid från det turen. Deras turnéer är liksom... Men jag måste ha ett jobb! Omedelbart! Annars blir jag desperat! Men de säger det krävs erfarenhet. Men hur fan får man det? Bandivan, dekadent, ser så trött ut, vad är det som har hänt? Alexandra, lyssna på din mor. Alexandra! De drog iväg in med mig, sin jävla svarta maja. Hon sa att jag var så jävla full eller påverkad av bräja. Släng in mig i en filisten, så häng dig om du vill.